is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by, it doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. Morgon! Välkomna till en ny vlogg. Idag är det torsdag. Klockan är snart 10 och jag sitter med min dator och försöker få igång Word. Funkar inte riktigt för mig. Jag ska snart ha lite... Vi har en gruppuppgift i skolan och vi ska prata ihop oss på Teams här klockan 10 tänkte vi. Så att jag väntar egentligen bara på det. Ja, tänkte att jag skulle vlogga lite idag, helt enkelt. Sigge och jag har varit ute på en morgonpromis efter att barnen var lämnade på förskolan. Vi tog faktiskt en lång promis idag. Det blir inget gym för mig idag, för jag har tränat måndag, tisdag, onsdag. Så jag tänker att jag ska vila idag. Det här är den sista kursen i... Nej, det här är sista... Jo, sista kursen i den här terminen, alltså termin 5. Så efter den 21 så börjar jag termin 6, det vill säga sista terminen på den här utbildningen, vilket känns helt sinnessjukt. Jag tänkte så här, för vi har blivit några nya på kanalen de senaste veckorna, vilket är jätteroligt. Hej förresten. Så jag tänker att vi ska köra lite så här, det här kanske du visste om mig. Jag gjorde det här för typ minst ett år sedan tror jag. Jag kommer dock inte ihåg vad jag sa då, så det kanske blir att jag upprepar mig på några saker. Men jag tänker att jag ska presentera lite saker, lite fakta om mig under dagens gång, helt enkelt. Jag kan faktiskt börja med den första grejen nu när vi ändå sitter här och pratar om skola. Och det är att jag tror kanske att jag har nämnt det här tidigare. Jag tror det. Men jag gör det ändå för det passar in. Och det är att jag har läst en termin på journalistutbildningen, journalistlinjen kanske man säger, på Södertörns högskola. Och det gjorde jag när jag väntade Stella. Så det här var alltså hösten 2018. För att jag alltid trott att jag vill bli journalist. Jag älskar att skriva, har alltid tyckt om att blogga. Jag hade en blogg när jag var yngre som alltså jag älskade att skriva i den. Jag älskar att skriva så här. Ja, jag vet inte, jag skrev väldigt, väldigt mycket så här sorgliga texter och typ så här grejer. Tyckte om att berätta om min vardag. Så att jag tänkte att jag, så här, jag ska bli journalist, jag vill skriva. Jag kanske skulle ha skrivit en bok istället om man tänker efter så här, om det var nu det jag tyckte om så mycket. Jag påbörjade den här utbildningen och jag visste ju att jag skulle oavsett vara mammaledig, så att jag visste att jag bara skulle gå en termin och sen tänkte jag att jag skulle ta upp studierna. Men under utbildningens gång så kände jag typ, alltså det var verkligen en så här stark känsla av att så här, det här är verkligen inte jag längre. Jag hade jobbat några år i hemtjänsten då och kände att jag ville jobba med människor. Så att jag började verkligen under utbildningens gång, alltså under terminens gång, att luta mer mot att jag ville jobba med människor och därmed bli syrra. Så att jag gick bara en termin, tog studieuppehåll för att vara mammaledig, och när jag väl sen kunde ansöka om att hoppa på utbildningen så valde jag att avsluta studierna. Så att jag har journalistik A-kursen, tror jag, tillgodoräknad på mina HP. Men jag har bara gått en termin. Och det känns helt rätt. Jag ångrar inte det beslutet någonting. Jag är mer än 100% säker på att jag vill jobba som syrra. Eller åtminstone jobba inom vården. Alltså den här finnen. Jag har fått så mycket finnar i mitt ansikte. Jag tror inte ni förstår. Vi har i alla fall haft klart det här mötet, eller vad man nu ska kalla det, i våran grupp. Så nu ska vi arbeta självständigt. Och jag tänker att jag ska göra det några minuter nu här och bara komma igång. Och sen tänker jag att jag ska städa lite här hemma, för det är så jävla stökigt. Alltså det är så äckligt och skitigt på golven och dammigt uppe i våra sovrum, så att jag kräks. Och det har inte gjorts på hur länge som helst, så jag tänker att jag måste ta tag i det. Av någon konstig anledning så funkar inte min Word, så att jag kan typ inte göra någonting på datorn. Och jag behöver ju Word för att kunna skriva, så att säga. Så att vi skiter i det en stund. Jag får försöka igen ikväll. Jag vet inte om jag har visat er att vi har fått upp handdukar i badrummet. Men här har vi i alla fall hängt våra handdukar. Våra och barnens. Och sen har vi också hängt upp fyra handdukar här. De hänger, som ni säkert ser, två och två. Jag är rätt nöjd med att de hamnade här. Det var lite svårt med vart vi skulle sätta dem först. Men
De fick hänga här. Och så har vi också fått upp våran spegel äntligen. Den kom förra veckan. Tada! Jag tycker det har varit riktigt bra. Jag hade nog velat ha storleken större egentligen. Men den kostar liksom 5000 spänn. Så jag kände att där går gränsen. Jag köpte den här på Kvesarum med 10% rabatt. För att om man började prenumerera på deras nyhetsbrev fick man 10%. Så att den kostade upp 3,7 istället för 4,3. Vilket jag tycker är rimligt. Men så jag är jättenöjd. Jag tycker att den gör sig väldigt fint här hemma. Och den passar in med temat med... Den ser lite gammaldags ut med alla detaljer. Så att jag är jättenöjd och jätteglad över att ha en spegel att sminka mig i nu. För att jag har ju liksom... Jag har fått stå och sminka mig med den här, vilket inte har varit optimalt. Så nu kan jag äntligen stå och sminka mig som en ordentlig människa. Och apropå smink. Jag köpte nytt smink från Lyko häromdagen. Och jag har faktiskt hunnit prova grejerna. Jag har inte hört sedan jul. Så att jag har hunnit handla lite, så att säga. Och det är också en... Alltså jag älskar att jag outar mig själv på det här sättet. Det är också en fakta som jag tänkte att jag skulle presentera mig själv. Är att jag är skitdålig på att hålla i pengar. Det är faktiskt ett av mina nyårslöften. Och det här kommer att låta jättekonstigt nu när jag bara säger, jag skulle säga vad jag har köpt. Men ett nyårslöfte, inte löfte, men en tanke jag har är att jag ska bli bättre på att hålla i pengar under 2024. Det känns ju också mer rimligt nu när jag tror kommer liksom börja jobba så småningom. Och faktiskt kan spara på ett annat sätt än vad jag gjort tidigare. Men i alla fall, jag har lovat mig själv att jag ska bli bättre på att hålla i pengar. För det är en av mina akilleshälar. Men med det sagt så ska jag visa er vad jag har handlat på sen vi hörde sist. Och då kan vi börja med hudvård. För det är inte så mycket nämligen. Nej, men det här tror jag visade förra. Jag visade nog er i förra vloggen att jag har börjat gua sha mig. Det är asnice. Man känner att man får in lite blodcirkulation. Och sen har jag börjat med en dubbelrengöring. Så jag kör alltid en oljecleanser till att börja med. När jag ska tvätta mig på kvällen. Oavsett om jag har smink eller inte. Så då kör jag med den här från Ako. Jag tycker att den har funkat bra. Jag har snart använt upp den. Den är helt okej. Den tar verkligen inte bort allt smink. Så att därför har jag börjat att köra dubbelrengöring. För jag känner inte riktigt att man blir tillräckligt ren. Och jag har sett väldigt mycket om den här. Den här går viral på typ TikTok. Och den heter Clinic Zero Cleansing Balm Original från Vanilla Com. Det är alltså ett balm som man tar med en sån här spatel. Så, och så efter att man har använt oljerengöring så använder man den här. Masserar in den i huden. Och sen tvättar man bort den med ljummet vatten. Jag tycker att man känner sig superren efter att ha gjort två cleansing. Så den här börjar med, men jag har inte använt den så länge så jag kan liksom inte säga mer än att det jag har använt hittills tycker jag om. Den köpte jag på Mens, jag vet att den är typ slut på Lyko, men Mens hade den. Jag köpte den i slutet på förra veckan tror jag, och då var den på kampanj. Så att kan vara så att den här är fortfarande. Så har jag handlat på Lyko, och då har jag köpt tre grejer. Har jag köpt mer? Ja, tre grejer va? Nej, fyra. Så. Jag har köpt fyra grejer. Allting är från Essence. Och alltså, om ni vill ha tips på ett budgetmärke som har riktigt bra grejer. Det är både hit och miss. Alltså det finns ju några grejer som är skitdåliga. Men de flesta grejerna jag har provat från Essence är bra. Så har jag i alla fall handlat de här. Allihopa därifrån. Det första är den här mascaran. Som heter I Love Extreme Crazy Volume Mascara. Den här såg jag också någon som rekommenderade på TikTok. Jag tycker att den är helt okej. Jag är lite picky med mascaror. Men det jag gillade mer än var att den inte smulade sig på ögonfransarna och inte ramlade ner massor under ögonen. Vilket jag upplever att mina annars, den här Lash Princess mascaran som också är från Essence, gör. Den ger väldigt mycket volym, men den smular under ögonen. Och det är inte optimalt. Men så att, den är bra, men man behöver bygga upp den lite. Jag tycker inte att det är någon extrem volym som den hänvisar till. Sen fick jag någon flip. Här är den nya. Ja. Sen fick jag någon flip och tänkte att jag behöver en ny ögonkajal. En beige. Och det har jag inte någon. Bara det att jag har exakt den här. Bara det att de har bytt förpackningen lite. Det är numera en glas. Ett glaslock. Så att jag har köpt en dupe. Jag har redan den här. Men jag tycker att den är jättebra. Det här är i färgen Everybody's Shade. Den är inte vit utan den är beige, vilket passar bättre för vattenlinjen. För man är ju liksom inte vit i vattenlinjen. Men kostar 13 spänn. Jag tycker att den är bra. Sen håller den ju inte hela dagen. Men alltså,
It works. Sen har jag också beställt de här. Och de här, hörni, de här kostade 40 spänn styck. Eller 50 kanske. Det här är alltså Baby Got Bronze. Det är en bronzerstick som luktar vattenmelon, luktar jättegott. Och en blushstick. Ser ut så. Hoppas att ni ser. Jag provade de här häromdagen. Så fina. Jag skulle behöva en dup för min kaja, för den är nästan slut. Jag har så här mycket kvar på min kaja. Så det är typ ingenting kvar av den här. Och jag älskar den här. Men jag måste ändå säga att den här bländade nästan finare än den här. Och den här kostar alltså en fjärdedel, femtedel av priset. Så att titta på de här. De finns på Lyko. Jag tror att den här finns bara i en färg tyvärr. Men de kommer säkert ta in fler. Men, och det här är färgen... står det? Cinnamon Spice. Jättefin. Kan vara så att det fanns en färg till, men jag tror bara att det finns en. Den här fanns i en annan färg. Jag tog Tickle Me Pink. Jag vet att den fanns i en annan färg också. Den ser ut så den är väldigt ljusrosa, men den blir väldigt fin på huden. Speciellt den här årstiden när man är lite blek. Så att, rekommenderar verkligen de här två. Alltså, jag vet att de tar slut med jämna mellanrum, men om ni får chansen att köpa dem så är de värda, de är värda pengarna, för de är så billiga. Och apropå Kaja, de sista två grejerna som jag har köpt i sminkväg den senaste tiden är... Jag passade på när Kaja hade mellandagsrea, tror jag det heter, 20%. Så passade jag på att köpa de här. Den här har jag haft förut, det här är deras dewy, That Dewy Look. Jag tycker den här är jättebra. Är jag väldigt torr och irriterad över ögonlocken och sprayar den här så kan det svida lite. För den är ju parfymerad, tyvärr. Men den gör ju verkligen otroligt mycket för sminket. Så att jag använder den tillsammans med den här, den. That Extra Hour. Så jag sprayar den här först och sen sprayar jag den här över hela för att liksom sätta sminket på plats. Och det blir så fint. Så att de, jag rekommenderar verkligen, alltså jag tycker alla deras settings blir bra, men de här två tillsammans är en bra kombo. Också sist från Kaja då, sist men inte minst, deras matta bronzer i färgen Tuscany. Den här har jag tittat på, jag har tittat på den här så länge. Alltså jag har velat ha den här så länge, men jag har varit så jävla snål. Jag tycker att den är dyr, jag tror den kostar 300 spänn, vilket jag tycker är dyrt. Nu är den en ganska stor bronzer, man får ju mycket bronzer för pengarna, men jag tycker ändå att 300 spänn är mycket pengar att lägga på en bronzer. Men nu när man hade 20% så kände jag, nej, jag ska fan unna mig den här. Så att jag gjorde det helt enkelt. Och den är jättefin. Alltså jag tycker att det är, jag gillar att ha lyster i ansiktet, men jag kan tycka att det är ganska snyggt när man har en bronzer som är matt, som gör att det blir, det känns typ mer seamless på något sätt. Eftersom ju mer lyster man har, desto mer tydligt upplever jag att man ser liksom ojämnheter i huden, man ser texturen bättre. Så då tycker jag att en matt bronzer är bättre. Och jag har inte använt den så mycket, för att jag har inte sminkat mig så mycket sen jag köpte den. Men det jag har använt gillar jag. Så att jag rekommenderar faktiskt den här. Och den här färgen är ganska mörk. Jag vet att de har en som är lite ljusare som heter Bombay, tror jag, som är lite mer åt det kalla hållet. Men jag gillar ju varma bronzers. Men det är en preferensfråga. Jag tycker att den är fin i alla fall. Eftersom jag inte kan göra någonting skolmässigt just nu så tänker jag att jag ska ta itu och börja städa lite. Så jag ska sätta i lite, eller jag har satt i lite hörlurar som ni ser. Och så tänker jag att jag ska lyssna på lite musik och städa av. Jag börjar med att städa av här på undervåningen och så provar jag igen. Och så provar jag att käka lite lunch och sen tänker jag att jag försöker sätta mig vid datorn igen och se om Word kanske funkar för mig nu, för att alltså det är ingen idé att ens försöka skriva om det inte kommer att funka. Men det leder mig in på min nästa fakta om mig, som kanske är skittråkig egentligen. Men det är i alla fall att min topp 1 artist året 2023 är Taylor Swift. Och jag har nog aldrig någonsin velat eller vågat erkänna för någon att jag gillar Taylor Swift och hennes musik. För att jag typ tycker att hon verkar som en mean girl. Men alltså hennes musik, den är så catchy. Och det som är det roliga i hela den här situationen var att jag, hon kom ju till Sverige i år. Och jag bara, jag vill inte gå på den. Och nu efterhand så kände jag att jag hade velat gå på Taylor Swift. Så om det är någon som säljer biljetter, jag har ingen att gå med, men om det är någon som säljer biljetter, två stycken, så kanske jag köper två och tar med mig dem. För att jag skulle verkligen vilja gå på Taylor Swift.
Men i alla fall, så att jag har, alltså hon är min topp, hon var min topp ett mest spelade artist under 2023. Så att just nu lyssnar jag bara på Taylor Swifts låt All Too Well. Alltså jag spelar den hela tiden. Det är min absoluta favoritlåt just nu. Så det, nu, då vet ni det, vem som var min mest spelade artist 2023. Men, ja, nu ska vi börja städa. Så vi tar av den här så att vi inte får värmeslag. Och sätter upp håret i en tofs. Och så sätter vi igång helt enkelt. Det känns som att dagarna går så himla fort. Alltså jag tycker att jag liksom så här, ja, barnen går ju på förskolan hela dagen. Men alltså helt plötsligt är det klockan 4 och det är dags att hämta dem. Och idag är jag ju själv med dem hela kvällen. Jag kanske skulle ha tagit fram så att vi kunde ge lite mat. Fan också. Jag måste ta fram mat. Men ja. Ni får hänga med på lite speed cleaning, tänker jag. Golven och jag har torkat inne på toaletten. Så att nu är det fräscht. Även torkade av i köket. Nu håller jag på att värma lite lunch. Jag gjorde jättegod kyckling. Vad heter det? Inte friterad kyckling. Men typ alltså jag stekte kyckling, eller jag panerade kycklingen i panko, ägg. Jag glömde mjölet, men det var bra ändå. Ägg, och sen blandade jag pankon med parmesan, persilja, basilika och lite chiliflakes och salt. Och sen så panerade jag dem i stekpannan, kokade upp pasta, gjorde en parmesansås med olivolja, smör, vitlök och sen matlagningsgrädde och parmesan, och så rörde jag ihop det och sen slängde ner pastan där i, rörde runt, och alltså det var chefskiss, det var riktigt gott. Jag gillar ju som sagt inte att laga mat. Det tror jag har sett förut. Men om det är någonting jag är bra på så är det att laga kyckling. Det blir ofta väldigt saftigt. Däremot är jag pissdålig på att laga fisk istället. Jag gjorde fiskgratäng häromdagen. Alltså vi fick slänga den. Den var så äcklig. Det var bara tur att inte Rilla var hemma, för då hade han skrattat ut mig. Han jobbade sent. Men jag och barnen, vi började käka och jag bara tittade på dem och bara, ni behöver inte äta det här. Det är så äckligt. Så att vi slängde alltihopa. Så var ju typ mat för typ så här, ja, vad kostar. Där, vad kostar en torskfilé då? De är ju rätt dyra. Så att, slängde du säkert mat för 100 spänn eller bara rakt på kuttorna. Alltså jag fotade den faktiskt för att jag var nöjd. Så att, så. Men jag tänker att jag ska berätta nästa fakta om mig. Nu när vi ändå pratar mat. Så jag har alltid varit väldigt kinkig med mat. Alltså jag har varit en sån här person som inte äter någonting. Min mamma fick laga 2 olika maträtter när jag var liten. För att jag åt ingenting. Alltså jag var så selektiv. Men sen jag träffade Rille har jag blivit... Alltså, då har jag verkligen vidgat mina vyer, för han är väldigt duktig på att laga mat. Så att han har fått mig att prova en massa olika maträtter. Men alltså, jag har varit väldigt selektiv med mat när jag var liten. Och en specifik grej som jag minns var att jag käkade inte burkmajs, för jag tyckte det smakade äckligt. Alltså, jag älskar majs, men jag åt inte burkmajs. Jag vet inte varför. Jag vet att jag skyllde på att jag inte tålde burkmajs, för att då slapp jag äta det. Och att jag fick ont i magen av det. Men alltså det finns ingen... Det stämmer inte överhuvudtaget. Så jag har ju verkligen ljög ju. För att slippa käka det. Typ skolan och så. Men nu äter jag burkmajs. Så att, ja, det blev ju bra. Nu när jag tänker efter finns det nog ingenting som jag inte äter. Faktiskt. Eller gör det? Alltså det finns ju vissa grejer som jag inte tycker om, men alltså jag skulle nog äta det mesta idag. Men nu ska jag käka lite. Klockan är redan 12:15.
det går fort när man städar tycker jag. Klockan bara puff. Sen tänker jag att jag ska visa er. Jag ska prova om Word funkar först. Och sen tänker jag att jag ska visa er. Jag la en beställning på systrarna. Systrarna Grene. Jag vet inte hur man säger det på svenska. För det är ju inte ett svenskt märke. Men systrarna Grene säger jag. Med lite ny inredning. Till Rilles stora förtret. Men vi behöver byta ut lite. Typ ljuslyktor och sånt här hemma. Jag är så trött på allting nu. Vi har haft samma i typ ett år. Bara det att man har typ bytit fram och tillbaka. När det var jul så man plockar fram dem som är lite juligare. Nu vill jag byta ut lite. Så att jag beställde lite nytt därifrån. Jag tänker att ni ska få se det. Word funkar fortfarande inte. Nu har jag försökt igen. Så nu ger jag upp för nu. Och så får vi ta nya tag ikväll när barnen har somnat. Så jag försöker få lite plugg gjort då helt enkelt. Men jag tänker att vi ska ta i tur med det här systrarna paketet som jag har fått hem. Så visst. Slå oss ner på golvet. Är det godis? Eller vad är det mot? Vänta. Lägger det där så länge. Som sagt. Jag kan här i mitten. Det är lite blandade grejer i det här paketet. Så det ska bli kul att öppna det mer. Först ut. Åh, vad snygg den här var. En ny, vad heter det, pappershållare till... till vårt matbord som passar bättre ihop med matbordet. När jag såg den här så bara ja. Den vi har nu är i ljusträ. Jag ska hämta den så jag visar er. Så den vi har nu är i ljusträ. Och den här är som ni ser i mörkare trä. Och jag tycker att den här är snyggare. Så jag kommer att... Hur ska man... Men hur får man på den här på? A few moments later. Så ser den ut i alla fall. Så den kommer passa bättre ihop med våra matbord i de här miniskålarna. Åh gud, de är så söta. Och se om jag får ut dem. Åh, jag är livrädd att jag ska färga hela paketet. Oh. De var verkligen mini. De var kanske lite väl mini. Gud vad små, de var mycket mindre än vad jag trodde de skulle vara. Det var en liten besvikelse. Jag har beställt så här miniskålar, ser ni? Whoop. Whoop. Så här ser de ut. Så, hej då. Så ser de ut. Det är citroner på den här och något bär av något slag på dem. Jag trodde de skulle vara lite större. Ni ser ju hur små de är. Jag tänkte att man kunde ha dem och ha på bordet med så här tilltugg. Men alltså jag missade nog att läsa hur små de var. Och annars kostar de ju bara 20 spänn så det kanske jag hade kunnat räkna ut. De här får vi skicka tillbaka. De var jättesöta men jag har ingen användning av så här små skålar. Oj, då var stora de var. Jag trodde inte att de var så här stora. Vad roliga. Jag kollade inte på skålarna och trodde de var små. Och så kollade jag de här däremot. De här tycker jag var så söta. Det här är en tandask. Ni kommer säkert tycka att det här är skitäckligt nu. Men alltså, Stella har ju börjat tappa tänder. Jag tänker att vi ska ha en varsin tandask hemma där man sätter ner tänderna i. Är det här äckligt kanske? Jag ska zooma in. De här kostade 60 kronor styck. Jag tror de här var mycket mindre, så jag tänkte perfekt, då kan man ha dem typ där undanstoppade någonstans. Men jag tog lite mer plats än jag tänkte. Men i alla fall, då står det namn, ska man skriva namnet, födelsedatum, födelsevikt och födelselängd. Och sen har de en för uppe och nedre käken och så ska man lägga i alla tänder. Alltså nu när jag tänker på det så tycker jag typ att den här känns lite äckliga. Ska man spara tänder? Alltså vi har sparat Stellas tand som hon har tappat. Ska man göra det verkligen? Eller ska jag skicka tillbaka? Jag har beställt två. Jag har beställt den till Leon också såklart. Jag ska ta ner dem här så länge så får vi se hur jag gör med dem här. Ja just det här är värmeljushållare. Det är därför. Eller? Jo, det här är faktiskt värmeljushållare. Det stämmer. Men jag kommer använda de här som skålar. Kan jag ta ut den andra också. Som ser ut så här. De är liksom beige-ish. Och sen är den ena mörkgrön och den andra ljusgrön. Och jag tänker att de här kommer jag använda som skålar. För att vi behöver små skålar som typ så här barnen kan ha till saker. Eller när man ska typ duka lite fint så kan man ställa fram de här. De kostade 37 kronor stycke. Jag köpte en ny smörkniv. Vi behöver smörknivar hemma. De går åt jättemycket. Och jag tyckte den var så gullig. Så här mörkt trä. Den kostade 20 kronor. Fick ni någon fokus på den? Och sen har jag också köpt en liten sån här som man kan ha till flingsalt. Ska vi se om vi kan få någon fokus på den. Så, den är verkligen lika liten som min tumme. Den här kostade 19 kronor. Då kan man liksom ta den här och så här flingsalt. Jag trodde den skulle vara lite större faktiskt. Men
Det går inget bra för mig det här. Det här blev ju en flopp typ. Oh. Ja. Och äntligen en sak som jag inte floppade. Den här krukan såg jag på hemsidan och tänkte att det här är en typ lookalike på. Jag tror att det är, kan det vara Rörstrand? Jag vet inte, men det ska i alla fall efterlikna ett annat lite känt märke. Jag tycker den var så fin. Och här fick man också fatet med. Och den kostade 98 kronor. Jag tycker den var jättefin. Och vi har ju mycket grönt, så att, som sagt, it's an occurring theme in this house. Att jag tycker om grönt. En ljuslykta i grön färg. Den är lite liksom, jag ser, jag vet inte om ni ser, men den är lite, ja, den skiftar lite i ljusare och mörkare grön. Den här kostade 100 kronor, 105 eller 106. Så jag tänker att vi ska byta ut lite av de som står här, få in lite ljusare färger. Jag har några ljuslyktor som är från systrarna sedan tidigare. Jag vet inte just vilka det är, men jättefin i alla fall. Här är det två ljushållare i en. Åh, vad fina! God, they are pretty. Här har vi två ljushållare i en. Det var därför jag tänkte att det fanns saknades grejer, men de har rullat in flera saker i samma. Här är en i grön och typ rosa. Jag hoppas att man ser. Och jag tänker den går jättebra ihop med den. Kostade 96 kronor. Och en likadan, alltså samma storlek som den här. Fast i typ lite mera lila, vit. Jag vet inte vad det ska föreställa för färg. Där har vi den. Kom igen, fokus. Så. Kostade lika mycket, 96 kronor. Så jag tänker att de här tre ska få stå där de här nuvarande står nu. Och sist ut den här. Som håller samma tema som de andra. Ni ser. Den är orange rosa-ish. Den här vet jag inte riktigt vad jag tyckte om. Alltså den är fin, men jag vet inte riktigt om den passar in med resten av. Vi provar att byta ut de som står. Så ser vi vad vi har att jobba med. Jag tycker att det är snyggt, men ju mer desto bättre. Men det är jag. Ganska fint kanske. Det här med inredning, hur ni, det är inte min grej. Alltså jag är inte bra på det. Inte överhuvudtaget. Ja, den där lilla hamnade där. Resten. Där har ni den. Ser ni? Men min mamma ringde precis och sa att hon skulle komma förbi. Så att jag har laddat kaffebryggan här. Och jag tänkte att jag skulle ta och berätta nästa grej om mig. Och jag var inne och nosade på det här ämnet lite förut. Men jag är en människa som blir, jag vet inte om det heter något speciellt personlighetsmässigt, men jag blir besatt av saker. Och när jag blir besatt, det är oftast serier jag blir besatt av, eller musik. Och när jag blir besatt av dem, alltså då skrämmer jag mig själv. Alltså på riktigt, jag skrämmer mig själv. Och just nu är det en besatthet med en tv-serie. Vilket det brukar vara. Det brukar vara att jag blir besatt av tv-serier. Det är sällan det handlar om någonting annat. Jag vet att när jag var gravid med Stella och Leon var jag till exempel besatt av att käka grekisk yoghurt och frysta bär och riskakor. Så då käkade jag det varje dag, typ 2 gånger om dagen. Och sån, jag är en liten sån person. Men oftast är det med typ serier. Alltså jag blir besatt. Och just nu är jag besatt av en serie som heter My Life with the Walter Boys. Som går på Netflix. Om man har sett The Summer I Turned Pretty så har man typ sett den, fast det är att den utspelar sig på ett annat ställe med olika skådespelare och karaktärer och handlar inte riktigt om samma sak, men kontentan är densamma. Det är en tjej som flyttar ut eller bor ihop med två bröder på grund av en tragedi och så blir det en love triangle och så får man följa lite andra karaktärer, men de är inte lika intressanta. Men alltså jag är så besatt av den här serien. Jag tror inte ni förstår hur obehaglig jag är. Det är 10 avsnitt. Alla avsnitt är typ 40 minuter långa, tror jag. Eller? Typ något sånt. Jag har alltså sett om den här serien 10 gånger kanske. Och den, då vill jag alltså meddela er att den kom ut för mindre än en månad sedan. Ni förstår nivån. Alltså det enda som kommer upp på min For You-page är saker från den här serien. Om en viss, typ ett visst av de här paren då. Som man kan, man är ju antingen Team Jackie, nej, Team Cole eller Team Alex. Precis som i The Summer I Turned Pretty är man Team Conrad or Team Jeremiah.
Jag vet inte varför jag är besatt av den här serien. Jag kan inte förklara med ord vad det är som gör att jag har tittat om den 10 gånger. För att jag menar, det är liksom inte The OC eller The Vampire Diaries som är så här mina top tier program. Jag har bara tittat om den helt enkelt. Och sån är jag som person. Så att just nu är jag besatt av den här serien. Och jag är besatt av Taylor Swift. Jag måste faktiskt få tips om 2 låtar från den serien. Som är så fruktansvärt bra. Musiken är väldigt bra generellt. Men alltså det finns 2 låtar. Den ena heter Constellations med Jade LeMack. Och det andra är Champagne Kisses med Jessie Ware. Alltså lyssna på de låtarna. De är så bra. Klockan är 10:05. Och jag tänkte börja med lite mat för barnen säger att de är hungriga. Jag slängde in dem i duschen när de kom hem idag. Så nu sitter de och myser i varsin morgonrock i soffan. Och jag har plockat upp lite tvätt som jag inte hann göra förut. Mamma var ju här en stund och fikade för kaffe. Och sen var det liksom dags att hämta barnen. Så att jag har liksom inte hunnit det som jag tänkte att jag skulle göra. Så nu ska jag skära lite lök här. Och så ska jag göra lite taco. Typ taco gratäng-ish. Det är väldigt enkelt recept som jag har hittat på TikTok. Som med all annan matlagning som jag gör. Från någon som inte gillar att laga mat. Så har jag fått väldigt mycket inspiration till att laga mat från just TikTok. Nu har jag suttit i soffan med barnen en stund. Och maten har gjort sig själv i princip. Så det enda jag gjorde var som sagt att steka köttfärs och gul lök tillsammans. På med tacokrydda som vanligt när man steker tacoköttfärs. Lägga ut 4 stycken medium tacobröd i en pajform eller en form. På med lite Philadelphiaost, bre över och sen majs och ost och sen tomat. Och nu är det klart. Så här blev det. Så jag slänger in den i ugnen i typ, ja nu var den inne i 15 minuter och den är klar. Så att, ja. Jag tänker att vi ska käka lite, jag och barnen. Jag har också plockat fram lite chips till och lite crème fraîche, lite pärlet och salsa på som barnen vill ha. Så ska vi käka. God morgon, det är en ny dag, det är fredag. Jag vloggade inget mer igår kväll för att Rille kom hem och vi började titta på en ny serie ihop. Och jag pluggade lite. Vi tittade på serien Sanningen tror jag, den går på TV4. Tror jag. Det var helt okej, det var inte wow, men den har potential i alla fall, så att vi satt och tittade lite på den. Men i alla fall, jag har precis kommit in på dörren, klockan är 20:10. Jag har varit på gymmet, kört lite ben, filmade ingenting som är av intresse för er att se när jag sätter för det, tänker jag. Så nu ska jag ta tag i och plocka ur diskmaskinen och plocka i den för att, alltså, ja, det ser ut så här hemma just nu. Jag orkade inte ta tag i det i morse, eller vi orkade inte ta tag i det i morse, så jag tänker att jag gör det nu. Sen ska jag tänka att jag kokar lite ägg under tiden och sen ska jag gå ner och ta en snabb dusch. Sätta mig och plugga lite och ja. Rillo och jag ska åka och käka lunch faktiskt vid 12, strax efter 12. Tillsammans på rökeriet och ja, ni får väl hänga med idag också tänker jag. Så hörrni, så här blev sminket idag. Nu tror jag att den här kameran lägger på ett filter. Jag har verkligen inte så här fin hy som den, jag tycker att det ser ut som i viewfinden i alla fall. Vilket ni säkert ser också, för jag har ju världens finne här. Men det blir bra. Nu ska jag gå ut med hunden och sen ska jag åka och käka lunch med min man. Jag glömde helt bort att vlogga från det nu att vi kom hem. Vi var och käkade lunch, jag och Rille. Vi tog varsin fiskgryta. Och sen tog vi en liten promenad längs med hamnen så att säga. Och sen nu åkte vi hem. Jag satte mig med min tenta igen. Jag skulle kunna sitta med den lite i helgen om det finns tid. Nu ska jag bara visa er min jacka som jag pratade om förut. Innan vi ska åka och hämta barnen. För vi ska strax åka och hämta dem. Ni har säkert sett min svarta kappa från NAKD från Moa Mattssons kollektion. Den är kort, en kort svart kappa.
ganska tunn. Jag älskar den, men den börjar bli väldigt nopprig nu. Och jag har varit på jakt efter den gråa och den vita. Men de säljs inte längre på NKD utan begagnat. Och nu... Vänta där. Tada! Jag hittade en tjej som sålde den här på Vinted för 275 spänn. Men jag la ett bud på 240 tror jag. Och hon accepterade det så att jag köpte den här. Alltså jag älskar den. Det är också exakt samma jacka som jag redan har fast en vit. Och i storlek 36. Jag tror min andra är i 38. Eller om den är i 36, jag vet inte. Men hon hade typ aldrig använt den så den är ju i ny skick. Och jag tror ny kostar typ 800 spänn. Och jag fick den för 250 med frakt. Så att... Så... Här ser man ju lite bättre. Den här är ju absolut inte nopprig så som min är. Det är dock inte väder att använda den här ännu. Så att jag tänker att jag kommer börja använda den här när det blir lite bättre. Alltså bättre väder ute, bättre, typ mindre plaskigt. Och så hoppas jag att jag hittar en gråa, för att jag vill helst av allt vilja ha en gråa. Men den har jag inte hittat nu för ett rimligt pris. 250 spänn, kap. Tummen upp. Klockan är typ 6. Rilla har precis lagat middag. Hon står där och håller på och lägger upp på tallriken. Och jag och barnen har typ bara myst i soffan. För att det är typ jag som har lagat middag varje dag den här veckan. Så att jag tog mig friheten att sätta mig i soffan och bara... Jag är trött på ett sätt som jag är så här, osäker om jag är på väg att bli sjuk. Eller om jag bara är trött för att det har varit en lång vecka. I don't know. Men jag är väldigt trött i alla fall. Så att det ska bli gött med lite käk. Och att få ta fredag kväll helt enkelt. Vi ska se här. Ska ni få se vad han lagar. Så gänget, tack för att ni har tittat på den här vloggen. Jag hoppas att det har varit roligt att titta på och att det har varit någonting av det jag har berättat om mig som jag inte redan har berättat förut. För som sagt, jag hittar inte den vloggen när jag pratar om saker om mig. Så att jag hoppas att det var något som är intressant att veta. Är det någonting ni vill att jag ska vlogga om specifikt nu framöver så får ni gärna skriva det i kommentarerna. Om inte annat så ses vi igen snart förhoppningsvis.